Okay, nästa. Vi har funktion f av x är lika med 2x plus m. Bestäm m så att f av 3 är lika med 15. Alltså vi har punkt som är 3 och 15. Vad betyder det? Så har vi 15 är lika med f av x. Det här är vår f av x. Alltså vårt y. Så har vi 2x. X är 3 plus m. Så minus 6 där. Minus 6. Så har vi 9 är lika med m. B. Exakt samma där. A är större än 12. Så har vi. Vi tittar först på 5 och 12. Okej. 5 och 12. Så har vi 12 är lika med. 2 multiplicerar med x är ju 5 plus m. Det ska vara större än 12. Okej? Precis. Så har vi minus 10 där. Minus 10. Det är lättare att se om det, vi gör på en gång. Det ska vara 2. M måste vara större än 2. Okej, okay. C. Där vi börjar med minus 3 och 0. Okej, okay. Så har vi 2 multiplicerar med negativ 3. Plus m är mindre än 0. Så plus 6 där, plus 6. Det ska vara m är mindre än 6.